Hey, allihopa, allihopa och välkomna till den här videon. Och som man säger på spanska, nej på engelska, hello. Och på svenska säger hola. Och idag ska vi köra Tri-Cruises. Kommer du ihåg hur länge sedan det var? 5 månader sedan. Snart är det 5 månader sedan. Det var senast vi var i sist. Och då var det, och det är ojämn siffra på det. Alla Try-to-challenge som är ojämn kommer jag köra nu sen. Kommer jag inte göra på länge som jag har bestämt. Jag kan inte lova någonting. Det känns typ bättre när jag säger typ. Om man är. Och då ska vi motstå det här. Så jag nu har tagit bort det här för den var lite lös, plasten där. Ska motstå det här om ni ser. Bilden till videon var det. Då tar vi upp den för att göra det lite så ska vi ta upp plasten på den. Ni ser. Det är det som gör det så. Och ska vi motstå i 2 minuter. Det har jag aldrig klarat av. Aldrig. Jag menar det är så. Nivån någonstans. Hur känner ni det gått Emil? Så här ska jag motstå. Här är plasten. Nu sa du. I'm gonna win challenge. Jag måste vinna. First try I have to try to keep eating. Sen turn it ring. Sen turn it my life. Och nu måste jag vinna för. Och det är första try som jag vinner på min kanal. Som vuxen. Om du ska motstå det. Åh, det luktar jättegott. Det luktar som kaffe. Kaffe kan lukta gott men det är inte gott. Den luktar som godiskaffe. Och det jag gillar jag ju. Jag gillar ju choklad. Men inte kaffe. Ja, då ska jag bara motstå. Nu vet du hur svårt jag har för att motstå. Alltså jag har faktiskt jättesvårt. Jag har verkligen försökt ibland att vinna. Då har jag varit så nära på gränsen att vinna. Första gången jag gjorde det här så gick det som bäst. Och sen har det bara gått sämre och sämre. Jag vet inte vad som är skillnaden mellan try to resist och try not to eat. Try to resist är att man ska motstå någonting och try not to eat försöka att inte äta. Det finns try to resist på massa annat. Man ska motstå en musik typ. Det kan ni få kommentera om jag ska köra någon gång. Ni ska motstå musiken. Ja. Så nu ska jag motstå det här. Åh, 1 minut. Oh my god, det är så hard. Nej, jag vill att det här. Jag vill. Jag har bestämt att jag ska vinna, ja. Nej, det är inte säkert. Men det är all... Ja, det luktar gott. Det här luktar jag om ni hör. Nej, jag vill. Okej. Okay. Jag försöker inte. Jag vet inte varför. Jag vill tydligen inte. Jag vill typ inte vinna. Fast jag vill vinna då. Ja. Nu har jag förlorat igen. Ja. Och det var den här. Chocolate. Toffee. Ja. Det smakar som kaffe. Dark chocolate står det på. Det är sant. Ni kan få se. Här. Där då. Ja, då får jag gilla, kommentera, prenumerera, sätt på ringklockan och dela. Så missar ni aldrig nästa video. Då får vi se vad det blir. Och då blir det en try not to challenge. Hur var det? Då blir det try not to challenge nästa gång. Missa inte det. Gilla, kommentera, prenumerera så ses vi då. Hej då! Sätt på ringklockan och gilla, så ses vi då. Hej då!